Är det dags att presentera vinnaren i kvällens första kategori. Och då handlar det alltså om årets allsvenska målvakt. Alternativ Alfbåge, IFK Göteborg. Ja då, och läget för Hedlund och en jätteräddning av John Alfbåge. Alternativ också till final, Karlgren AIK. Tvingar han Karlgren till en ypperlig räddning. Och här Kevin i Elfsborg. Två straffar har han gått i mål. Här kommer den femte. Och Sturenegård klarar igen! De tre har fått flest röster i kategorin årets allsvenska målvakt och här kommer resultatet. Alfbåge, Karlgren eller Sture Ellegård av vår jury. Det totala poängantalet stannar på 455 för vinnaren. John Alfbåge, IFK Göteborg. Med marginal dessutom till de som jagade honom. Såväl Sture Ellegård i Elfsborg som Patrik Karlgren i AIK får ge sig för John Alfbåge, IFK Göteborg, som alltså är årets målvakt. Här kommer han, John, välkommen in till oss. Och kliva fram och ta emot från Jens Fjällström. Stort, grattis, välförtjänt, läcker blankett, lite fina blomster. Börja John, som grattis till att börja med. Visa gärna upp den här plaketten för oss så vi får se hur den ser ut. Det gör jag så gärna. Så ser den ut. Ja, där har ni den. Som alltså bekräftar att du är bäste målvakt 2015. Kommentar? Kommentar, en stor ära. Det är väldigt många duktiga målvakter tycker jag i Allsvenskan. Och juryn som tar ut det här priset med är ju väldigt ärofylld och vad ska jag säga, det är ja, idel experter som väljer, så kul och roligt. Hur har det varit att vakta målet i IFK Göteborg? Ni släppte ju knappt in några mål ett tag. Alltså, hade du lite att göra eller hur mycket var det din förtjänst? Nej, det är ju laget. Jag vill framhäva mina lagkamrater såklart och ledarteamet och allihopa. Men vi hade väldigt god statistik i år defensivt. Och vi höll tätt i många matcher. Våren var ju fantastisk framför allt. Det släpptes in lite mer mål under hösten. Men generellt så var det en väldigt stabil säsong defensivt. Så det är en kombination individuellt och med framförallt lagets förtjänst. Ja, det är alltid lite så nyfiken. Hur är det att gå in i en säsong när kontraktet är på väg ut? Du var ju tydlig du ville stanna, men det dröjde ju innan du fick besked. Ja, precis. Nej, det var lite kniven mot strupen då kanske. Nej, men vad ska jag säga om det där? Det hör ju till gamet om man säger. Och det här är mitt 15 år på elitnivå, så man har varit med en del. Och den rutinen har man väl tagit fram vid sådana kanske lite tuffare lägen då. Men nu är det i alla fall klart och jag är hemskt stolt här och står med detta priset och har ett nytt treårskontrakt färdigt i Blåvitt, så det känns ju fantastiskt. Vad har Jörgen Lennartsson tillfört? Mycket. Vi hade som sagt väldigt goda tränare, men så dök Jörgen upp och det han framförallt har tillfört som givit oss mycket är ju hans personlighet, hans sätt att vara, hans ledarstil som har lyft kamratgården överhuvudtaget, just den positiva atmosfären och det är alltid tufft och det är alltid en slags press att vara i Blåvitt, men han har lyft av de här vad ska man säga, ryggsäckarna mentala från oss och vi har haft ett jäkla härligt go i år och framförallt den här sammanhållningen har gjort att vi har kunnat förflytta berg nästan. Där har han varit fantastisk. Jag har en känsla av att du har tränat lite extra med fötterna under säsongen. Det känns som att du har blivit ännu stabilare i det som jag kände att minst förra år så tror jag att du föll lite grann på det när jag röstade. Att jag kände att du distribuerade bollarna lite för mycket Hawaii om man säger. Och du, är det någonting du har jobbat aktivt med? Ja, nej, men det är en ständig utveckling det här och som jag sa förut i 15 året och man utvecklas tycker jag i alla fall hela tiden. Och jag kan hålla med det där och där är ju ledarna en stor orsak till det med att vi vill spela bakifrån så sätt att starta med att rulla ut bollen och då får man en större roll som keeper och gör man något positivt där det och ser utvecklingsmöjligheterna som jag har gjort så blir det ju mycket roligare med att addera det i målvaktsspelet och då får man vara med mer liksom också och inte bara måtta bollar utan man är med i uppbyggnaden med så det är jättekul och så då kan jag även passa på att lyfta fram min keepertränare där med Stefan Remner som har betytt enormt mycket och tagit mig till en ny nivå. Så som sagt, han vill jag framhäva också. Det är ju, man vill dela ut det här priset, eller dela upp det i bitar egentligen och ge till folk. Och Stefan och ledarteamet ska ju ha en väldigt stor del såklart. Ja, det är en ganska bra stenbite där. Så om du slänger den rejält så möjligen att den krackar lite. Okej, här är Twitter.
Vad är väl en gala på Simor? Det kan vara långtråkigt dödtrist, eller så kan man ta dit John Alvbåge. Så är ju scientologen här. Jaha, du. Du är rätt aktiv på Twitter, va? Inte längre faktiskt. Nej. Scientologen, vad är det, Tom Cruise då? Eller vem är det som har skrivit? Nej, men jag är inte så aktiv där längre, men de som vill se något från den här galan får ju gå in på Instagram då och kolla, där jag är mer aktiv. Ja, så ligger det till. Ja. Det är inte så dumt, va? Nej, nej, man kan vara på flera fronter. Han har redan fått årets röst för ett par år sedan, så han tar för sig. Det gillar vi, vi journalister. Och nu pratar alltså Olof om det som är Olof Lunds specialpris. Fotbollskanalens specialpris som Olof delar ut, ska jag säga, som är årets röst. Vi kommer tillbaka till den lite senare. Utveckla fotbollsmässigt av det du ser av John Alvbåge. Jag är ju ingen målvaktstränare, men det är ganska så lätt att se 14-0. Slutar vi det, eller han blir 15 till och med? Nej, det slutar vi 14. Ja. Nej, jag tycker där säger ju en hel del, och jag tycker liksom det finns en stabilitet där du hamnar rätt i väldigt många olika situationer, och lägg där till liksom, är fotparaderna din paradgren, om du ska säga ditt vassaste nummer? Inte för att det kommer en där, men det kommer en senare här i det här klippet. Ja. Nej, det skulle jag väl egentligen inte vilja, men nej, jag tror de snabba igångsättningarna. Ja, men det är något som jag tillsammans med laget har utvecklat i år också då. Det har vi jobbat på, och där har vi, tror jag, gjort väldigt mycket poäng just i omställningarna. Gå från def till off, som man säger i fotbollsspråk. Det har vi utvecklat. Sen vet jag inte just benparader, men det är svårt att tala om sig själv överhuvudtaget. Men jag tror spelförståelse är något som finns där, att man kanske ofta är relativt rätt i alla fall. Sen blir det ju ofta fel och... eller ibland fel med. Nej, men ibland blir det ju fel också. Nej, kanske inte, men det är ju så som målvakt att ibland kan det bli lite tokigt, men i år har det varit stabilt, och ja, men just benparad, vet jag att om det är min starka sida kanske. Du kan i alla fall ta till dig av att de allsvenska tränarna, de allsvenska lagkaptenerna, förbundskaptenen, fotbollsexperterna inklusive dessa och en del andra tycker du har varit bäst. Ja, när det värmer... Så ta en ny löneförhandling när du åker hem nu. Till det är redan gjort. Får försöka påkalla den uppmärksamheten. Ja, dumt nog är det redan gjort då. Men, ja, men det värmer ju hjärtat, och jag är väldigt stolt över det såklart. Så stort. Stort grattis till dig, John Alvbåge. Årets målvakt i Allsvenskans stora pris 2015. Därmed...